이 이야기는 한 소녀의 증언에서 시작됩니다. 아무도 믿어주지 않았던 그 밤 이후로 15살이었습니다. 8번의 관계, 목에 남은 자국, 그리고 침묵. 시간이 흘렀습니다. 이제 이사벨은 법정에 서야 했죠. Isabelle, du är grym som gör det här. Och vi kommer vara med dig hela tiden. Men det är ingen som tvingar er. 하렌의 말은 따뜻했지만 이사벨의 눈에는 두려움뿐이었습니다. Vi börjar med hur ni fick kontakt med varandra. 이미 수없이 반복한 이야기. 하지만 법은 그녀의 입에서 나오는 말만 증거로 인정했습니다. Jag har redan sagt allting på förhören. Men rätten behöver också höra dig säga precis vad han gjorde med dig. Bara gör det nu bara. Det kommer jätte... 마침내 재판이 시작되었습니다. Så ställde han sig på knä och kom. Och det sved jättemycket. Mitt sår på halsen. 이사벨의 목소리는 떨렸지만 멈추지 않았습니다. 그리고 피고 측의 반격이 시작됐죠. Det är inte så att jag vill ifrågasätta dig, Isabelle. Hur många gånger har du haft sex med min klient? 8, tror jag. Tror? 8, säkert. 8번. 그 숫자가 법정을 무겁게 눌렀습니다. Ja, det var en relation som jag uppfattade grundades på ömsesidig vänskap och respekt. 우정과 존중. 15살 소녀에게 8번의 관계를 강요해놓고 나온 말이었습니다. Då vill jag be dig att titta på de här bilderna på Isabelles armar och hals. 목에 선명한 조른 자국, 팔이 멍 자국. Om det har blivit märken så beror det på att det var den typen av... Det var det Isabelle sa att hon tyckte om. 목을 조르고 때리는 걸 15살 소녀가 좋아했다고요? Så du påstår alltså att Isabelle ströp och slog henne när ni hade sex, när du våldtog henne? 강제 추행. 그 단어가 법정의 공기를 갈랐습니다. Jag fick också märken. Du hade också märken. 그리고 결정적인 질문이 던져졌죠. Är det inte själva verket så att du hela tiden var fullt medveten om att Isabelle Hon sa att hon var 18. hon har precis fyllt 16? 나이를 속였다는 주장. 검사는 증거를 제시했습니다. 18-årig flicka som går första året på gymnasiet. Strypmärken runt halsen och en splitterny lapp. 만천 크로나, 조른 자국, 새 노트북. 모든 증거가 한 방향을 가리키고 있었습니다. Pengarna vet jag ingenting om. Laptopen, det är en present ifrån mig. Jag var inte nöjd med den, jag uppgraderade den och hon fick mitt felköp. Vad snällt. 법정 밖에서도 카린은 싸우고 있었습니다. 헤데르의 존립을 건 이사회회의였죠. Enligt förra årets bokslut så omfördelades delägarnas utdelning på ett sätt som jag omöjligt kan se någon fördel med. Det är väl för att det inte finns några fördelar med unga kvinnor i marginalen, så där kan jag bara hålla med dig. 이사회의 본심은 단순했습니다. 헤데르가 돈이 되느냐 안 Dess 되느냐. verksamhet har ett icke vinstdrivande syfte. Heders ekonomiska planering om du förstår. 수익성을 문제 삼는 이사회에 카린은 물러서지 Så 않았습니다. får ni nog fortsätta sova dåligt ett tag till. Stiger värdefull goodwill under 10 år. Men det börjar bli dags att åtminstone redovisa plus minus noll. 10년간 소녀들을 지켜온 대가가 고작 본전이라니. Du behöver inte gå till attack, de gamla gubbarna hela tiden. Fan Arvid, nu sitter ju alla i samma båt. 법정과 이사회, 두 전선에서 밀려난 팀은 새로운 돌파구를 찾고 있었죠. Få Isabelle att förstå hur viktig hennes egen berättelse är. För det är för många luckor. Collins ex. Det finns inget dokumenterat sexuellt våld. 성범죄 기록 제로. 콜린 린드는 법적으로 깨끗한 사람이었습니다. 그게 더 무서운 거였죠. Colin Lind och Isabelle kontakt med varandra. Ingen vill ju säga något. Har du gått igenom hans historia? Både dator och mobil. 기록이 너무 깨끗했습니다. 문자도 사진도 접점도 없었죠. 누군가 의도적으로 지운 것처럼. 그때 팀은 전혀 다른 곳에서 단서를 발견합니다. Elin tog en skärmdump och skickade till honom med hans frus telefon. En ny spännande förmåga. Utan förhud kan jag säga. Okej, ingen orsak. Han köper helt klart. Torskblad. Kommer konferensknullarna. Vadå, kör ni torsksafari? 사냥이 시작되고 있었습니다. 콜린 린드 한 명이 아니라 그 뒤에 숨은 더 큰 조직을 향해. 하지만 증거를 모으는 것만으로는 부족했습니다. 법정에 세울 증인이 필요했죠. Hon vill ju inte ens anmäla våldtäkt. Nej, men vi kan inte pressa henne mer. 피해자가 입을 열지 않는 이유는 단순하지 않습니다. 두려움, 수치심, 그리고 아무도 믿어주지 않을 거라는 확신. Så här tänker jag, ifall någon kan skaka fram ett vittne. Det var känsligt väl? Ibland får man ta en för laget. 한 명만 나서면 됐습니다. 그 한 명을 찾는 게 가장 어려운 일이었죠. 그리고 카린 곁에는 아직 카드를 꺼내지 않은 사람이 있었습니다. 기자 세호. Om ni får Colin Lind i fall, då ska ni till världen rapport. Du tror inte att vi får det? Isabelle pratar inte så mycket. Vi behöver verkligen fler vittnen. 세호는 뭔가를 알고 있었습니다. 아직 말하지 않은 무언가를. Kan du fokusera? Eller har allt blod försvunnit ner från huvudet redan? 깜했습니다. 이 사건 뒤에는 콜린 린드보다 훨씬 큰 무언가가 있다는 걸. 그리고 세호가 마침내 입을 열었습니다. Vi tror inte att det handlar om någon enstaka våldtäktskopplerihärva. 매매 알선. 그 한마디가 사건의 판을 완전히 뒤집었습니다. Varför det? Därför att inget stämmer. Både Collins och Isabelles webbhistorik. Ett sms, inga MMS, nada. 접점이 없다는 건 둘이 직접 만난 게 아니라는 뜻이었습니다. 누군가가 중간에서 연결해 준 거죠. Så jag behöver din hjälp. Vi går in här, kom. Så här är det, jag håller på och jobbar på en riktigt stor grej med en massa informatörer, utsatta tjejer. 이사벨만이 아니었습니다.
피해자가 더 있었죠. Så du tror att det kan ha något med vårt mål att göra? Ja, Då måste du hjälpa Isabel. jag kan inte äventyra alltihopa. Det kommer bli ett 7-helvetes liv. Hon behöver gå under jorden. 난리가 난다. 숨어야 한다. 그건 위협의 다른 이름이었습니다. Är du hotad eller? Säg vad det handlar om. Nej, jag håller på källskydd. 취재원 보호라는 벽 앞에서 더 이상 물을 수 없었습니다. 하지만 이미 충분히 알았죠. Sexharva. Riksskandal. 나라가 뒤집어진다. 세호는 그만큼 거대한 것을 쥐고 있었습니다. 한편 헤데르의 소년들은 자신만의 방식으로 분노를 태우고 있었습니다. 저기 앉아있는 놈. 그 한마디에 소녀의 분노가 전부 담겨 있었습니다. 그리고 사무실에서는 새로운 움직임이 있었습니다. 세호가 마음을 바꾼 겁니다. Jag har ändrat mig. Jag vill att du tar del av alltihopa. Allt ditt material. När vill du att jag kommer? 다시 법정. 재판은 치열하게 진행되었습니다. 그리고 판결의 날이 왔습니다. 카린은 확신하고 있었죠. 진실은 이길 거라고. Sådan bevisning har presenterats att det är styrkt utom rimligt tvivel att den till... 무죄. 이사벨의 8번의 고통이 합리적 의심이라는 4글자에 부서진 순간이었습니다. Hoppas det där jävla rimliga tvivlet får dödsstraff snart. 분노가 복도를 가득 채웠습니다. 하지만 카린은 이미 다음 수를 계산하고 있었죠. Överklagar. Vi kommer få någon fälld i hovrätten. 판결 직후 기자회견. 기자들은 회의적이었죠. Vi är inte nöjda. Och vi kommer att överklaga. Och du tror att utfallet kan bli annorlunda i hovrätten? Annars skulle vi inte överklaga. Vad grundar du det på? 카린의 눈에는 패배가 없었습니다. 오히려 불꽃이 타오르고 있었죠. Ytterligare en person till stöd för vår sak som har uppgifter. Men det var Jinnusas i hovrätten. Nej, inte ett vittne, men en person med mångårig erfarenhet inom ämnet, en sakkunnig som kommer att presentera nya fakta som kan bli helt avgörande för min klient. 결정적인 새로운 사실. 카린은 항소심에서 비밀 무기를 예고했습니다. En kvinna som vill ligger inte still. Nor Navidi, vi får ta en bild. 반면 콜린 린드는 카메라 앞에서 당당했습니다. Nu har vi ju ett rättssystem som fungerar och det är jag väldigt glad för. Kvinnor som ljuger om att de har råkat ut. 거짓말하는 여성들. 가해자의 입에서 나온 그 말이 카린의 귀에도 닿았습니다. Jag äger en av norra Europas största telekombolag. 북유럽 최대 통신회사 소유주. 이건 단순한 범죄 사건이 아니었습니다. 권력과 돈이 엮인 거대한 구조였죠. Du behöver bara berätta för oss vad den där jäveln gjorde mot dig. 정의를 위해 꼭 필요한 증언이었죠. Bara någon som helst jävla rättelse så behöver vi din hjälp. 하지만 말할 수 없는 사연이 있었습니다. Jävla typiskt. Jag har inte köpt sex av tonåringar. Jag har samvete. Jag måste fokusera på att få vårdnaden. Även om ni sätter dit Colin Lindy så har han förstört den där tjejen helt och hållet. 법에 대한 불신은 깊었습니다. Vad får han för straff? Han får sitta ett år. Ni kan aldrig skipa någon jävla rättvisa. Inte för oss. 카린도 할 말을 잃었죠. Hon har ju rätt. 하지만 맞는 말이라고 해서 포기할 수는 없었죠. 밤이 깊어가고 있었습니다. 콜린 린드는 풀려났고 이사벨은 다시 혼자가 되었죠. 카린의 세계에는 법정 밖의 사람들도 있었습니다. 오사도 그중 하나였죠. Och när du kom hit så sa du så här: hur fan ska jag kunna överleva? Åsa, du är en fantastisk människa. Du firar 1 år idag. Stolt över att vara din sponsor och vän. 오사에게 그 시간은 매일 전쟁이었습니다. 하지만 버텨냈죠. Jag vill bara säga tack. Du är grym, Åsa. Och sen undrar jag undrar om du kanske skulle kunna tänka sig att skriva ut 1주년의 기쁨 뒤에는 여전히 불안이 숨어 있었습니다. alltså vad som hälsar Nor eller något. Simon stack igår och han tog med sig 55-tummaren jäveln. 남편이 떠났습니다. 1년간의 회복이 다시 흔들리는 순간이었죠. 그리고 카린에게도 쉽지 않은 만남이 있었습니다. Jag tycker att det syns på dig att du inte mår bra. Du ser trött ut. Hemska sexmål. Att det skulle vara skönt för dig att komma tillbaka till Stensund. Kan inte ha det här samtalet en gång till, mamma? Gammal ut. 엄마의 걱정은 진심이었습니다. 하지만 카린이 지키려는 소녀들도 누군가의 딸이었죠. 밤이 깊어가는 동안 카린은 멈추지 않았습니다. 협박 메시지도 그녀를 막을 수 없었죠. Det har kommit en ny dickpic på mailen. Larsa skickat en till. Hans 4:e bidrag till samlingen. 헤데르 창립 10주년. 축하할 날이었습니다. 하지만 카린의 머릿속은 파티가 아니었죠. Hej, förlåt. Jag vet, jag är lite sen. Och en halvtimme. Jag vet, det var mitt 이사벨은 여전히 흔들리고 있었습니다. 재판도 졌고 일상도 무너지고 있었죠. Kan vi inte skicka Isabel till psykolog-Stina då? Hon är livrädd för något. Tror ni att vi kan få se och vittna? Nej, inte förrän han är klar med sitt knäck. Men han vet något. Om hon inte ens vill överklaga så kommer hon knappast vilja prata med oss. 모든 문이 닫혀 있었습니다. 이사벨은 겁먹고 세호는 입을 닫고 증인은 없었죠. Får hon prata så kan vi ordna personskydd när vi vet vad problemet är. 그리고 밤이 왔습니다. 10주년 파티. 카린은 웃어야 했죠. Nor heter jag. Känner du igen mig? Jag brukar vara med på TV. Karin brukar inte vara med på TV. Det är kanske därför du har lite svårt. 잠깐의 웃음이었습니다. 하지만 곧 다시 현실이 찾아왔죠. Jag vill inte att mamma ska veta att vi Vill något? signerar navelsträngen. Det handlar om pengar. 파티 도중 세호에게서 연락을 받았습니다. Jag drar till CH nu. Hans material kanske kan bli avgörande för oss i hovrätt. Du har inget dumt va? Vadå? Nej, vi har inte gjort något med varandra på över ett halvår. 파티를 떠났습니다.
축하보다 중요한 것이 있었으니까. Säga tack så hemskt mycket för att ni alla har kommit hit för att fira med oss idag. 10 år. 10 helt fantastiska år. När jag tänker på vad vi har åstadkommit så blir jag så otroligt stolt. Men jag tänker också på, eftersom det är en evig kamp. 끝이 없는 싸움. 그 말은 10년 전에도 사실이었고 지금도 사실이었습니다. När vi startade så satt vi på tösabänken. Och nu 10 år senare. Skillnaden är väl att åtminstone kan tala öppet om hot och de glåpord som vi får utstå för att... 박수가 울렸습니다. 하지만 그 순간 세계가 무너지기 시작했죠. Vänner från förr är de bästa vännerna. Med önskan om framgång från Pierre Carnot. 피에르 까르노. 그 이름이 처음 등장한 순간이었습니다. 아직은 아무도 이 이름의 무게를 몰랐죠. För oss, skål! 축배를 드는 순간 전화가 울렸습니다. Vem kommer det här? Ingen aning. Ska lilla mamma hålla tal? Ja, äntligen. 카린의 어머니가 연단에 섰습니다. Kära vänner och kollegor. Ja, tyvärr så blir det inget långt, men min position inom koncernen till personerna på Heders advokatbyrå. 어머니 연설이 울려 퍼지는 동안 전화기가 다시 울렸습니다. 습격. 무언가가 잘못되고 있었습니다. 같은 시각. 파티장에서는 아무것도 모른 채 건배가 이어지고 있었습니다. Å styrelsen och Stenshuvud's vägnar, skål. Skål och grattis på 10-årsdagen. 건배 소리와 비명이 교차했습니다. 축제와 비극이 같은 밤에. 파티장에서는 만세가 울려 퍼졌고 쿵스홀맨의 거리에서는 피가 흐르고 있었습니다. 만세가 4번 울리는 동안 사이렌이 울렸습니다. 파티의 음악 위로 콜린린드의 무죄, 이사회의 압박, 매매 조직의 그림자, 그리고 습격, 모든 것이 한꺼번에 무너지고 있었습니다. 하지만 카린은 알고 있었죠. 의지 있는 여자는 가만히 있지 않는다. 피에르 카르노의 꽃다발, 콜린 린드의 미소, 쿵스홀맨의 습격, 우연이었을까요? 카린은 그렇게 생각하지 않았습니다. 그날 밤 이후로 다시 아침이 올 거라는 걸 믿을 수 없었다고 했던 이사벨처럼 카린에게도 가장 긴 밤이 시작되고 있었습니다. 하지만 이건 시작일 뿐이었습니다. 15살 소녀의 용기, 변호사의 집념, 그리고 증언을 거부한 전문가. 과연 항소심에서 정의는 승리할 수 있을까요? 그리고 누르는 결국 자신의 과거와 마주하게 될까요? 스웨덴 드라마 아너는 실화를 바탕으로 명예살인과 성폭력 피해자들의 용기, 그리고 완벽하지 않은 사법 시스템을 다룬 충격적인 이야기입니다. 다음 편에서는 더욱 치열한 법정 공방과 누르의 선택이 펼쳐집니다. 이상 역방향이었습니다. 종이 내려앉은 이 방의 공기 속에 감춰둔 이름들이 숨을 쉬고 있지. 진실은 늘 가장 어두운 밑에 숨어 피해간 발자국을 붙잡으라 말해. 떨리는 손등 위로 밤이 번져와도 피할 수 없다면 끝까지 마주해. 무너진 마음 아래 가려둔 말들이 칼이 돼 날 깨워. 흔들려도 부서질 수는 없어. 오늘도 나를 겨눠 거짓을 베어내. Under me 끝까지 내려가면 누구도 숨을 수 없는 자국이 남아. 두려워도 눈을 감지는 않아. 진실이 날 삼켜도 도망치지 않겠어. 차가운 탁자 위에 포개진 서류들 사이 누군가 버린 양심 검은 얼룩처럼 의심과 확신 사이 가는 선을 딛고서 되돌릴 수 없단 걸 이미 알고 있지. 망설인 시간 속에 더 깊어져가는 상처. 지켜야 할 이름 가슴에 새기며. Under me 무너진 마음 아래 가려둔 말들이 칼이 돼 날 깨워. 흔들려도 부서질 수는 없어. 오늘도 나를 겨눠 거짓을 베어내. Under me 끝까지 내려가면 누구도 숨을 수 없는 자국이 남아. 두려워도 눈을 감지는 않아.
멈춰 있는데